Plast i den här behållaren, Pete. Åh, härligt. Öretas, demolerar du allt och återvinningsbart i Luniburg? Tas, trött. Oj. Åh nej, han är utpumpad. Vi kanske kan bygga något som hjälper Tas. Våra maskiner hjälper oss att få vårt jobb gjort. Vi kanske kan bygga en maskin och Tas. Bra förslag, Pelle. Vi har ett jobb att göra och det kommer bli Tas. Ja. Okej, gänget. Vi får fundera ut en maskin som kan hjälpa Tass att göra jobbet på återvinningscentralen. Vi måste ha hjul, ratt, säkerhetsbälte, en vindruta. Så här. Oj, det blir bra. Maskinen ska snöja som Tass. En snurrande hit kommer här. Vad sägs om en ridningskula som river ner saker? Det gör Tass jobb enklare och roligare. Okej, Tass. Varsågod. Så, vad säger du? Tass älskar! På med hjälmarna! Hjälmar på! Jag hjälmar på! Och bygger nu till ett sväng. Ta verktyg fram och samla vårt gäng. Vi sliter hårt och skapar vardag. Ja, det blir så bra. Ring på oss, vi kommer idag. Kör vi projekt av alla slag. Med överhag! Återbruka, återanvänd, återvinn! Woho! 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 Så hjälpas på, så jag hjälpar på. Hej Petunia! Du, vi kan behöva lite hjälp att bygga en egen maskin och Tass här. Räkna med den här grisen. Vi är bäst! Vi jobbar fort! Kuvelonebyggare får varje jobb gjort! Spänn fast er, för det här bygget blir kanonkul! Okej, Lodi-gänget. Vi måste samla ihop en hel massa plast för att återvinna till Tass maskin. Oj! Ja, det var enkelt. Vad ska vi göra med all den här plasten, Petunia? Jo, göra Tasstanium såklart. Det enda materialet som är tillräckligt starkt för Tass, uppfunnit av vår allas gråa ben. Ökenvargen, det här är Tryffelsvinet. Vi behöver din hjälp vid återvinningscentralen. Certifierat geni till er tjänst. Tack för att du kom. Kan du göra all den här plasten till Tasstanium, tror du? Utan tvekan. Jag ska bara hämta mitt lilla verktygskit. Till att börja med så behöver jag tillgång till ett tasmanskt pälsprov. Ja, du är riktigt flink. Jag har gått skönhetsskola. Ganska söt. Först inför jag pälsprovet. Och sen tillför jag plasten. Får jag presentera Tasstanium 2.0. Tillverkat enbart av återvinningsbart från Luniburg. Så ska det se ut, Kjobin. Tackar. Ja, då var mitt arbete här avslutat. Lyckligt bygge!